поскольку не так часто мы вообще голы записываем, а поэтому любой гол он все-таки важен, но это неприятный вообще момент. В общем, как будто бы Фрай не сравнивал все это. Арсенал, ну тут я так понимаю, что может быть еще и может его не засекают. Да нет, засекали уже. Och ganska bra och den nickas i målet. Det är 2-1. Grubicic håller sig framme. Och bara 3 minuter efter kvitteringsmålen så har det BP åter tagit ledningen. På detta sättet. Ja, om det är Grubicic som verkligen är sist på bollen så nästan ut som att det var Johannes Gustafsson. Men han firar som en målskytt i alla fall, Grubicic. Det sätter väl målet på honom.